færre lykkejegere enn før søker om asyl i Norge, det sier UDI. Og USA lover mathjelp til Nord-Korea dersom landet dropper atomvåpenprogrammet sitt. Her er NRK Dagsnytt klokka 9. Innstramminger i asylpolitikken har ført til at færre lykkejegere kommer til Norge, det mener utlendingsdirektoratet. Tallene på asylsøkere som fikk oppholdsløyve øker kraftig i fjor. For de som nå kommer til Norge har et reelt behov for vern, det sier direktør for asylavdelingen i UDI, Hanne Gjendal. Regjeringen kom med noen innstrammingstiltak i 2007-2008 som skulle forhindre at det kom såkalte lykkejegere. Og de tiltakene ser ut som har virket, og at de som kommer faktisk har et krav på beskyttelse, det tenker jeg en riktig utvikling. Amerikanske og nordkoreanske diplomater forhandler nå om Nordkorea sitt atomvåpenprogram. Dette er det første møtet der Kim Jong-un sitter i førersetet. Og den amerikanske sjefforhandleren er spent på hva linje den nye nordkoreanske lederen vil legge seg på. Det forteller vår Asia-korrespondent Anders Magnus. Disse samtalene som eventuelt skal ende med at Nordkorea dropper sitt atomvåpenprogram, og gulroten fra USA er altså at man lover matvarehjelp dersom Nordkorea oppfyller betingelsene, og de mottar også press fra Kina om at de skal gå med på en del betingelser, sånn at de kan komme i gang disse forhandlingene. I Irak er minst 32 mennesker drepne i en serie bombeåtak i dag. 22 av dem var drepne i hovedstaden Bagdad. Åtaket fant i hovedstadssak i Shia-stad i Shia-muslimske området, sier irakisk politi. Og i Pakistan er minst 13 mennesker drepne av en bombe på en busstasjon i Peshawar. Sprengstoffet var skjult inne på en bussterminal. Det var rushtid og mange passasjerer der da bomba gikk i lufta, ifølge politiet. Kring 30 000 mennesker demonstrerer i Moskva i dag til støtte for presidentkandidat Vladimir Putin. Målet er å synliggjøre Putins popularitet og blir trolig det største propagandastøntet til den tidligere statsministeren før presidentvalget 4. mars. Sverige har fått en ny tronarving. 16:30 i dag tidlig fikk kronprinsesse Victoria en dotter, og pappaen, prins Daniel, var både rørt og glad da han møtte pressa i dag tidlig. Ja, när jag gick ner från rummet så låg den lilla prinsessan på sin moders bröst och såg ut att ha det väldigt mysigt, så det var svårt att slita sig. Ja, den nya svenska prinsessan ska alltså arva tronen efter morfaren och morsi. NRK Dagsnytt, Silje Sande. NRK Alltid Nyheter. Riktig god formiddag og velkommen til NRK Alltid Nyheter. Jeg heter Øsker Tufan og skal holde deg oppdatert utover dagen på det som skjer rundt om i landet og verden for øvrig. Vi sender nyheter fra BBC og Ekot ved siden av NRKs egenproduserte saker, og hver halvtime i denne kanalen får du sport. Vi starter med en av dagens store saker. Kronprinsesse Victoria og prins Daniel av Sverige fikk i natt en datter. Den lille jenta ble født på Karolinska universitetssykehus like før klokken 16:30 i dag tidlig, og det var en overlykkelig prins Daniel som møtte pressen på fødeavdelingen etter fødselen. Kronprinsessan var strålande, hon är så lycklig och allting har gått väldigt bra, så både den lilla dottern och kronprinsessan mår väldigt bra. Var du nervöst? Ja, det var ganska nervöst. Berätta mer. Berätta mer. Ja, det är klart att det är en ny situation och någonting som man aldrig varit med om tidigare. Men det är ju alltid förenat med vissa risker när man ska förlösa ett barn, men det har gått väldigt bra. Daniel, var du som var med och ja, det var det. Det var det? Ja, det var ju speciellt. Det var väldigt fint. Har du fått något namn ännu? Det kommer ni få veta på konseljen som kommer här imorgon eller övermorgon. Hur länge ska kronprinsessan och Daniel stanna på sjukhuset? Ja, vi får rådfråga Lennart här och se hur det blir, men det är inte bestämt än. Daniel, hur stor är den lille ungefär? Sa han inte det? Ja, men du får måtta. Ja, okej. Okay. Jag fattar inte att det var en bra bild. Just det, det är en klassiker.
Okej, stort tack för att ni kom. Vad sa kungen och drottningen och mamma och pappa när de fick veta? De är väldigt glada. Och sen som skulle jag också vilja lägga till att som ni alla förstår nu så har vi ett väldigt stort behov av att få vara bara våran lilla familj nu och njuta av den här för oss helt nya situationen. Så att ni är väl med på det, va? Att vi får lite utrymme för att ta tillvara på det som har hänt. Jag hörde en samstämmighet här. Okej, tack. Och den nya prinsessan i Sverige blev alltså född klockan 04:26 idag tidig. Hon vägde 3,2 kilo och var 51 centimeter lång. Med det har Sverige fått en arving efter kronprinsesse Victoria. När en ny tronarvinge föds skjuts salut från Skeppsholmen i Stockholm. Två saluter om 21 skott vardera. Det kommer att strömma in gratulationer från kungahus och statschefer runt om i världen till slottet. En inte alltför vågad gissning är att hovets sida på Facebook kommer att slå besöksrekord. Och många kommer att besöka Stockholms slott för att gratulera och framföra sina lyckönskningar. Medlemmarna i Royalistiska föreningen kommer att fira triumfer. Republikanska föreningen kommer att passa på tillfället att argumentera för att Sverige ska införa republik. Dagen efter födelsedagen vidtar en rad traditionella ceremonier enligt praxis. Först sker en så kallad vittnesbekräftelse. Det innebär att statsminister Fredrik Reinfeldt och riksdagens talman Per Westerberg bland andra ska se barnet och sedan underteckna och sätta sina sigill på ett dokument. Därmed vittnar de om att detta är kronprinsessan Victorias och prins Daniels barn och inte en bortbyting. Långt tillbaka i tiden berättas om att vid kungliga födslar bjöds flera ur stadens borgarskap in till slottet för att festklädda stå i en sal in till rummet där födseln ägde rum. Sen kom barnmorskan in i festsalen och visade upp det nyfödda barnet för att inget tvivel om äktheten skulle råda. Samma dag kallar kungen till extra konselj på slottet där regeringen informeras om att en ny tronarvinge har blivit född. Här ska kungen berätta flera saker, vilken titel barnet får, vad det ska heta och vilket hertig eller hertiginnedöme som barnet ska tilldelas. Och så hålls det en tacksägelsegudstjänst i slottskyrkan, en te deum. Det är en gammal kyrkceremoni som hålls vid stora händelser i kungahuset, till exempel vid högtidstillfällen, dop och födelsedagar. Och dit är representanter för riksdag, regering och det officiella Sverige bjudna. Och förstås hovets personal och de närmaste i kronprinsessan Victorias och prins Daniels familjer. Sa Bengt Hassel som jobbar för Sveriges Radio. Interne dokument som blev lagt fram igår visar att det var statssekretär och tidigare SU-leder Kirsti Bergstø som sørget för att partivännen hennes fick ekonomisk støtte till självförsvarskurs. Statsminister Jens Stoltenberg säger det är en speciell sak. Likestillingsminister Audun Lysbakken la i går fram dokumenter som visade den interna saksbehandlingen runt tilldeling av pengarna till självförsvarskurs. Här går det fram att det var statssekretär Kirsti Bergstø som var pådriver för att tilldela 154 000 kronor till ett självförsvarskurs för jenta i SVs ungdomsorganisation SU. Hon avviste därmed ämbetsverkets upprinnelige avslag på söknaden. Lysbakken beklagade igår beslutningen men ville inte säga något om vilka konsekvenser saken vill få för Bergstø och de andra involverade. Statsminister Jens Stoltenberg gav Lysbakken råd om hur han skulle rydda upp och sa igår kväll att detta är en speciell sak. Det har ju hänt tidigare att Riksrevisionen har påpekat att regelverket runt bevillningar stötte inte har varit fullt ut gott nog hanterat både under denna och andra regeringar. Men en sak där vi har den typen koppling till eget politiskt parti kan jag inte huske. Och därför är det så viktigt att Audun Lysbakken har varit så tydlig på att han nu ska göra det han kan för att klarlägga alla förhåll och bidra till att vi undgår något liknande i framtiden. Vänsterledare Trine Skei Grande säger till Aftenposten att Lysbakken näppe hade överlevt som statsråd hvis det hade varit en mindretalsregering. Leder av SU Olav Linge tror däremot inte